säger. Alltså, jag hoppas många barn kollar på det här. För att, alltså, du har provat jättemånga grejer som, så, sen du har lyckats med allting. Om du sätter din huvud till att jag ska lyckas med den här grejen, då man kan göra det. Det är din största fiende, det är du själv. 100%. Du som sätter dina begränsningar. Och det, är också, det här är något, därför är jag väldigt tacksam för mina 10 år som säljare. Och där lärde jag mig, och det var de som lärde mig sälj från början. Det var såna riktiga old school rävar, du vet, sälj, sälj, sälj. Och då, där lärde jag mig att det handlar bara om dig själv. Det handlar bara om din inställning. Det är så här, man övertänker grejer och vad tänker om. Jag har aldrig brytt mig om vad folk tycker. Aldrig i mitt fucking liv. Jag gick upp på Melodifestivalen med Samir och Viktor och shufflade och spelade saxofon i skjorta och sån här fucking kostymväst. Då det bryr det ganska mycket vad folk tycker. Ja, men det visar sig såhär, jag vill bara, det är fett kul. För mig är det kul, jag bryr mig inte. Och jag tror att det är jätteviktigt att, att man vågar göra det man själv vill göra. Det är såhär, när man pratar, jag kommer ihåg när jag började med YouTube, när jag hade 300 subscribers. Och då googlade jag såhär, how to grow on YouTube, become big YouTuber, såhär tutorials. Och alla de här, de sa samma sak, gör videos du bryr dig om. Och som någonting som du själv tror på. Och där och då så är det så lätt att tänka, men det är lätt för dig att säga. Du är redan stor på YouTube. Men idag när jag är stor på YouTube och tänker på det. Då är det verkligen det att det handlar om att göra videos som man själv verkligen tycker om. Det måste vara någonting som man själv bryr sig om. För mig som jag säger, jag reagerar på program, jag tycker det är askul. Det är det bästa jag vet. Ibland gör jag lite så här teknikvideos, jag tycker det är skitro. Igår så vaknade jag, tränade. Sen så filmade jag en halv video. Där jag reviewar så AirPods mot fake AirPods. Ah, jag såg det på Instagram. Jag filmade halva den videon. Sen gick jag på ett möte, åkte på ett möte, kom hem, Jireel kom. Vi filmade vår intervju. Han taggade, jag filmade klart AirPod-videon. Redigerade, laddade upp. Och sen så fort jag tryckte upload, jag öppnade Premiere igen. Vi börjar på nästa video. Jireel intervjun, bam. Det tog några timmar att redigera den. Upp med den, alltså olistat, men så det är klart. Och helt plötsligt klockan 3 på natten. Och om man inte tycker sånt här, om man inte själv... Vad är det du kan hata på då, bror? Vad säger de? Och om man inte själv tycker att det är kul. Jag sitter och garvar när jag kollar på intervjun. Jag sitter och kollar på saker som jag har visualiserat. Jag har visualiserat en färdig produkt, en färdig bild, en färdig liksom så här kommer det se ut. Och att se det ta form tycker jag är asfett. Och därför så orkar man. Det är därför det inte känns som ett jobb. Det inte känns inte som att jag måste redigera. Utan jag är alltid, det är så här, jag satt och jobbade, jag redigerade video i 8 timmar igår. Och du gör inte det om du inte själv tycker att det är kul. Och jag gjorde det, och så folk bara, vadå, du tjänar fett med pengar. Jag gjorde det gratis. Jag har gjort det gratis hur länge som helst. Och jag hade gjort det gratis. Det är så här, och det är det handlar om. Och det är därför som man vill göra YouTube-videos. Då måste man göra det om någonting som man verkligen bryr sig om. För att kunna sitta de här 8 timmarna. Men det är 10 000 timmar, det är det som krävs. Och samma sak om du gör musik. Om du inte rappar om saker som du själv tycker om. Om du inte skriver den typen av musik som du vill skriva. Du kommer inte skriva längre. Alltså man vill inte. Så det är känslor. Det är så. Känslor. Men apropå hela YouTube-ruschen och sånt. Typ, vi är ändå fett nya i det här. Vi har gjort GSS, det ena och det andra. Men det är många som börjar den här YouTube-grejen. Och de tror att det är på en månad. Ja, nej. För mig var det visserligen så. Men det ligger också väldigt många års jobb. Jag har kollat på YouTube jättelänge. Alltså det är det första jag kollar på. Jag tror jag kollar på första av alla jag sa. Jag kollade tutorials hur man låste upp iPhones när det kom iPhone 3GS. För att jag låste upp dem och sålde åt folk i orten som vi har kommit. För det fanns det till telefon först. Det är sådana grejer. Så jag har alltid kollat på så här techkanaler på YouTube. Och jag har sett mycket YouTubers gå från 0 till 100. Och samtidigt som jag liksom alltid har varit en nörd. Jag hade aldrig gjort en YouTube-video innan. Jag vet exakt hur en kamera funkar. Shutter speed, ISO, alla de grejerna. För att jag tycker det är intressant. Jag redigerar videos. Jag lärde mig att redigera videos så att jag gjorde så aftermovies från mina DJ-spelningar och grejer för att jag tycker det är intressant. Så även om det slog över en natt så har jag så här, först och främst, jag har gjort det här på 0 till 400 000 på mindre, alltså på typ 2,5 år. Det har aldrig hänt i Sverige. Om du inte heter Ingrosso efternamn typ, om ens då. Men det har att göra, det är också så här, alla år bakom där jag har lärt mig allt om hur ljud funkar, hur bild funkar, hur man ska bete sig framför en kamera, alla de här. Allt jag har snappat upp genom alla år, det är det som jag sedan har använt när det väl tog fart. Hade jag inte redigerat i 3 månader och gjorde 30 videos innan det blåade, då hade jag inte varit lika vass när det väl var dags. Liksom. Och jag tror att det är det som är... Men lär YouTube-kulturen, det finns ju jättemånga som gör YouTube idag. Så lär man varandra eller är det så här typ en bransch där ingen delar med sig? Och typ det är lite olika. Jag försöker ju ta med folk på min kanal.
alltså andra YouTube. Det jag gör, jag försöker göra mer med så här komiker än andra YouTubers, men det finns ju, jag har gjort videos med YouTubers också som jag tycker är tunga, men det är så här, jag vet inte vad just YouTube, men sociala medier överlag är, folk tenderar att vara jävligt missundsamma. Mm. Alltså de gillar inte när det går bra för andra. Mm, mm. Och jag kan känna det själv i och med att jag har ändå gått om väldigt mycket folk i antalet följare. Jag tycker det, alltså, det är ett exempel. Det finns en kille som heter Mauri. Han har en kanal som heter Uppdrag Mat. Okay. En av Sveriges bästa kanaler. Han gör så här matvideos. Han är hur duktig som helst. Det är omöjligt att kolla på det här och inte le. Det är omöjligt att inte älska det här. Han är kung, kära till honom. Hade han gått om mig i följare, jag hade jublat. För att det finns plats för alla. Mm. Det är så här, om det kommer någon och gör liknande video som jag gör och tar visningar från mig, då får jag bara jobba dubbelt så hårt. Mm. För då kommer det någon som jobbar ett bättre jobb än mig. Mm. Och det är så man får se på det. Och samtidigt också, om det kommer fler YouTubers som gör fler videos, då är det mer folk som kollar på YouTube. Då är det mer folk på plattformen, det betyder mer tittare till alla. Mm. Så jag har aldrig, det är typ det värsta med och jobba i en sån, alltså det är en ganska ytlig bransch. Mm. Det är att folk inte är glada för varandras framgång. Alltså jag har folk som jag har gjort videos med, som jag har sett som vänner, som idag, jag får höra hur de pratar, säger att jag inte är kreativ för att jag bara reagerar på saker. Men det är för att det biter i arslet på dem att det går bra. Och om det är så jävla lätt att göra reaktionsvideos, då hade alla gjort det. Men vi har pratat om det där förut, att det skulle vara skitjobbigt, jag känner inte det, men om jag skulle, som nu, pratar med dig, vi håller på nu här och sen typ, jag bara, ej fan vad skön du är allting, och sen du går och sen jag bara, ej vad jobbig han var, man är shit, alltså fan vad jobbigt det måste vara för mig att sitta i den här stolen och bara typ så här, prata med dig bra, och sen när du går, alltså det måste klia här inne, förstår du vad jag menar? Och så tyvärr, människor är så, förstår du? Det har jag märkt också mycket typ inom svensk hiphop nu till den äldre generationen, förstår du? Det var typ så här, alltid typ, när vi började med våra grejer, de bara, ej kolla deras låtar är omixade, omastrade, det är bajs, det. Sen när de ser oss, de säger, ej bror fan vad tunga ni är, ni gör er en grej. Och det här kommer ju ut bror, det är Sverige, det är litet, förstår du? Och alla de artisterna som, typ, nu de äldre bara, förstår du? Det var skitmånga som var emot hela våra movement, de borde ha sagt, ej de här är yngre bror, låt oss supporta dem, det är nya generationen. Och nu är de inne i våra DMs. Och bara, ej kan du tämta ett beat, eller bror kan du göra en featuring? Hur har de tänkt? Men svensk hiphop också, jag har börjat nu jobba som fan med svensk hiphop och vi släpper musik och allting. Svensk hiphop, jag trodde fotboll var falska människor. Nej, svensk hiphop det är på en annan nivå. Alltså, du vet, det, folk är så falska att man bara... Det är inom musikbranschen överlag. Sen också så här, det här tyckte jag intervjuade JRL igår. Och jag har ett segment som heter 5 snabba frågor. Jag frågade vem är Sveriges bästa rappare, vad är årets låt, årets album. Och sen typ så här, en fråga som jag hade till honom är... Vem är nästa stora grej? Vem är nästa stora rappare? Han bara, jag vet inte. Och han bara, jag har ingen koll. Samma sak när jag frågade honom, vem är Sveriges bästa rappare? Han behövde tänka efter. För att han bara, vem rappar? Alltså typ så. Och jag läste ett quote en gång där det var så här, vinnare fokuserar på vinnare. Förlorare fokuserar på vad vinnare gör. Och det är så jävla sant. För när du gör din grej, då skiter man i vad alla andra gör. För då gör man det för sig själv. Man tävlar mot. Jag tävlar bara mot mig själv. Jag vet att andra på YouTube tävlar med andra YouTubers och jag antal följare. Jag tävlar bara med mig själv. Jag tävlar, kämpar alltid och jobbar alltid för att min nästa video ska vara min bästa video. Och när man skiter i vad alla andra gör utan bara fokuserar på sitt. Det är då jag tror det kommer gå bra. Det är då, för då lägger du rätt fokus på rätt sak. Alltså om jag ska sitta och jobba och sen samtidigt tänka på vad någon annan gör. Då tappar jag ju fokus från det jag sitter med från början. Som är vad som spelar roll, inte vad någon annan gör. Det gynnar inte mig någonstans. Men YouTube, som du håller på med musik också, men YouTube, har ni någon sån här typ Grammys-gala? De delar ut pris för den som... De har haft guldtuben, men det var inte så jävla... Det funkade inte riktigt. För att? För att folk höll inte med om vilka som blev... Var det toppstyrt där? Alltså. Det var den sista som de gjorde, det var jätteskumt. För det var typ så här Splay, som är ett YouTube-nätverk. Och som valde vilka som ska nomineras. Och de har ju massa YouTubers, så det är ett YouTube-nätverk. Det är som ett skivbolag för YouTubers. Så det verkar som att folk blir lite prioriterade. Men är det som typ Grammys där typ folk säger att han borde inte vinna? Så är det alltid, tror jag, alla. Alltså alla. Det är så i fotbollsgrej till och med. Messi, de Messi vinner, de bara, det är Cristiano som ska vinna. Men det är så. Men det är nog oundvikligt. Men ja, det finns, men det är, jag vet inte, jag tror de har slutat med det, jag vet inte. Men jag hoppas att komma tillbaka. Men det är en kul grej. Ja, det är coolt det där att berömma. Men kring YouTube-grejen, det, för jag vet, typ nu ett tag, det var den här musikvågen. Alla ville göra musik. Nu har det blivit så med YouTube.
Alla vill in. Jag tycker nu det har blivit som en svensk hiphop. Ja, alltså alla kommer ju rappare varje dag, vilket är skittungt så länge du gör din grej och jobbar, lägger dina 10 000 timmar. Problemet är bara att det var en annan quote som jag läste en gång. När det är enkelt, om det är enkelt, då vill alla göra det. Många tror att det är enkelt. Förstår du vad jag menar? Som du säger, när du berättar hela din story, jag visste inte, som sagt, jag har sett dig, min son säkert kollar på dig och min fru säkert kollar på dig, men jag har sett dig från olika så här, någon gång lite snabbt, så här, förstår du, men jag har aldrig direkt kollat ordentligt. Och nu när jag har hört om dig och allting, att du är 15 år, flyttar hemifrån, åker till Dubai bara så där och du vet, jobbar som fan där borta, du vet, förstår du vad jag menar, sen kommer hit, grindar som fan. Alltså då, man måste respektera, du vet, förstår du vad jag menar? Grindar. Det är en showare. Det är en showare, och det är som jag säger, alltså, du vet, det är nästan som Pimp My Ride när jag gör den här grejen, jag måste ge det, för det är en showare. Jag kan säga, jag märker ju det på mycket rappare som kommer hem till mig, att så här, och som jag intervjuar, som jag träffar för första gången, att många så här. För de tänker bara att han är bara en youtuber. Jag vet inte varför, men ordet youtuber har en negativ klang. Men sen när det säger, jag tror att när många av dem har träffat mig och sett hur mycket jag jobbar och så här, det är något jag uppskattar, att, för att jag jobbar hela tiden, jag vet inget annat. Och jag har valt det. Det vad ska jag göra annars liksom. Och jag märker hur folk bara så här, respekterar det. Alltså folk som också jobbar hårt. Men de ser att det inte bara att man inte på YouTube sitter man inte bara lallar, utan det är många timmars slit. Men när du berättar så här djupt, jag har också alltid varit negativ inställd till YouTubers. Ja. För varför är det så? Nej, men för folk tror att man gör lite videos och sen tjänar man 100 lax i månaden. Och jag har alltid trott så här, typ så här, att någon kommer in, alltså vi säger kameran där, man bara hej, det är jag Martin, vad händer, är ni med, vill ni kolla på min dricka, jag dricker det här, sponsor, alltså vi kör med det är mycket, och du vet, jag tänker det där, och sen de är alltid pigga, jag har alltid sagt hela mitt liv, jag har haft turen att jag inte behöver jobba, förstår du vad jag menar, men alltså typ att de är alltid glada. Förstår du? Jag sa ju att jag skulle aldrig, eller jag har sagt det förut, att jag skulle aldrig kunna jobba i ICA eller någonting, för att du måste alltid vara glad när en kund kommer. För jag hatar ju människor som jobbar på ICA, som när man kommer och ska betala, de bara hej, man bara vadå hej, alltså hej, förstår du vad jag betalar din lön, yani, förstår du? Men det är, alltså, men YouTubern är alltid glad, det är aldrig, jag har aldrig sett någon YouTube som är sur. Jag vet exakt vad du menar, och jag tror att det är väldigt många som tänker väl att hur kul är det att kolla på någon som är deprimerad. Men jag tänker jättemycket på det här, att så här, jag har berättat jättemycket saker, personliga saker som jag skäms över på min YouTube-kanal. Saker som inte är kul. Jag har gråtit på min YouTube-kanal. För att jag tycker det är så jävla. Jag pratar mycket om det, för att på Instagram till exempel, hur allt är en fasad. Det finns folk ljuger. Folk lägger upp bilder på bilar de inte äger, på klockor de har lånat. Och de försöker visa en fasad som inte är riktig. Problemet med det är att folk sen kollar på det här och jämför sig. Och det är svårt att jämföra sig med något som inte finns. Det är inte riktigt fair. Och så där försöker jag alltid så här. Det var någon gång jag mådde dåligt. Jag hade haft dåligt, jag kände mig ensam. Jag hade varit på turné, jag kom hem, det var helt tyst. Jag vet inte vad jag ska göra. Och då slå upp till min Insta-story. Jag bara säger, idag jag känner mig ensam. Jag bara är ledsen när jag känner mig ensam. Och det är viktigt att folk ser det och vet att man är inte någon jävla superhjälte. Utan precis som alla andra människor så har jag känslor. Jag kan vara ledsen. Om du aldrig är ledsen, du är aldrig glad. Och jag tycker fler borde tänka på det. Ja, men du kanske bara Clark där, sen innan du bytte om till Cypern. Men hur, när du är så öppen med hela din grej, hur reagerar fansen? Folk är jätte, alltså jag är världens bästa fans, kära, det är dunderkörda. De är bäst. De backar mig genom allt jag gör, alltid fått med support. Och folk, typ så nu vi har en träningsserie med min Peter, kära, till Peter Vlad, och han, vi har en träningsserie, vi har gått ner nästan 15 kilo sedan vi började. Oj. På 3 månader. Oh, och det, jag märker till och med hur han får DMs av folk som är mina fans som bara, fan vad bra att du hjälper Anis och så här. Och det är jättefint, det är jättefint, folk är skitsnälla. Men du kan öppna upp till så här, händer det också att dina fans tänker, shit, Anis är så jordnära, det är en bror, förstår, kan folk, vi öppna folk upp känner, folk känner, kan de öppna upp till det? Det är jättevanligt att när jag träffar folk på stan och tar selfies, då bara, shit, det känns som att man känner dig. Och jag bara, du känner mig. De gör det. Jag berättar ju om mitt liv för dem. Ja, men kan de dela med filmar? Men kan de dela med sig med sina? Jag får livshistorier i mina DMs varje dag. Och det är fett kul att läsa. Det är perfekt om man sitter och läser. Svarar du dem och sånt? Det händer då och då. När det finns typ, alltså hade jag svarat på alla, då hade jag inte gjort något annat. Men i den mån som man hinner liksom. Men det som du sa, att det är jättebra att du vet den där grejen och att du belyser den där grejen att Instagram, det är fake, för att det är många människor eller YouTubers, alltså att det finns några som kanske berättar någonting som inte är sant. Alltså förstår du vad jag menar? Och när du gör en sån där grej, då får jag ännu mer respekt för en sån som dig som kan berätta om att typ, ej, idag jag mår dåligt, alltså förstår du, för att människor mår dåligt. Förstår du vad jag menar? Men många vill inte prata om det eller ta dem en bild med dem i limousin. Det är psykisk ohälsa, det är så viktigt. Alltså det är såhär, jag kan inte, typ sån grej som psykisk ohälsa, jag kan inte relatera till det. Jag har aldrig varit deprimerad, jag har aldrig haft panik, ångest, ingenting sånt.
Men jag vet ju fortfarande att det är viktigt och det är på riktigt. Mm. Sen är det svårt för mig att förstå. Mm. För att jag vet inte vad det är. Jag har aldrig upplevt det. Men typ så här, jag var, det här med att jag hade skulder för länge sedan. Alltså, innan när jag åkte till Dubai. Jag gjorde en hel video om det. Först är det skämt, det är pinsamt att säga det. Mm. Jag har varit skuldsatt på en kvarts miljon. Men nu har jag ju löst det. Mm. Men det är fortfarande pinsamt. Mm. Men sen slog det mig och så här. Om jag gör en video om det här. Och det kan förändra. För det jag insåg. Det var att det går alltid att lösa. Det gäller bara att ta tummen och ärslet och räkna ut det. Mm. Och då slog det mig att kan jag hjälpa en person. För den här. När jag löste det. Den här vikten som blev, åkte av från mina axlar. För att veta att min morsa inte kommer få ett till så här, kravbrev hem någonsin. Det är det skönaste som finns. Det är det bästa jag har varit med om. Och om jag kan förmedla det till åtminstone en person så är det värt. Det är Emma, nej det är King Kong. Det är dags för show, jag snackar om mina show hela tiden. Det är dags, man. Det är dags. Och han berättade att vid ett tillfälle hade han skulder på 2 miljoner.